Hej igen och välkomna till den här veckans gravidvecka för vecka. Det är konstigt nu när det är efter att Märta har kommit. Det är ju ingen vecka liksom. Vi tänkte att vi skulle ha en liten mysig stund på skötbordet och visa när vi bytt blöja och tänkte så här, det blir jättebra video. Men våran dotter är ju ofta missnöjd. Så att jag ska gå och se hur det går. Malin försöker lugna ner henne lite nu. Hon har ätit. Det är inget fel med det. Kanske ont i magen, jag vet inte. Hon ska få ny blöja. Men vi vet, ibland så börjar hon bara skrika. Och det är ingenting som är fel. Så vi går och kollar hur det går. Måste man torka lite? Ja. Är det bajsad nu? Nej. Jag tog bort lite bajsklutt. Ja, och det var det. Hej! Ska vi torka rumpan? Blä! Kommer till bajs. Borta, borta, borta. Hej! Nu är jag skickad på pyjamasjakt. Men titta här då. Hej. Och den här. Det är kvällens fika för tjejen. Ja. Det är mitt sätt att mata. Aldrig kommer jag själv. Alla sitter bra. Hej. Potatis. Ja. Nej, men snälla, hur ska jag komma dit? Jag får ligga lite casual. Ja. Hello. Jag älskar att pussa dig på fontanellen. Ja. Och lilla Johanna. Nej men! Du kan inte... nej. Vi tycker det är kul att kalla henne basic namn. Alltså såna, vi tycker om att kalla henne namn som folk i våran ålder heter. Ja, jo, Johanna, du har namnsdag idag. Helena. Mm. Men vänta, då har vi namnsdag snart. Ja. 24. Vad är det för veckodag? Onsdag? Ja. På onsdag har vi tre namnsdag. Coolt va? Nej, det är faktiskt bara jag som har namnsdag för det står också med K i almanackan. Det är även namnsdag för de som stavar med CH. Åh. Vi är två mot en. Två mot en. Om vi får en till dotter, ska hon heta Kristina med K då? Ja. Oj, det hade du funderat på. Ja. Nej, det var en väldigt bra idé bara. Ja. Det känns som att alla måste heta Kristina. Om vi får fler döttrar. Med Y. Kristina. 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 Dålig idé. Ja. Vi har varit föräldrar i en månad snart. Och vi håller på att bli galen. Ja. Jag har börjat jobba nu, men jag jobbar ju mest hemifrån. Så jag är ju lika knäpp för det. Lite fakta om Märta. Hon hatar åka vagn. Mm. Hon hatar babysitter. Mm. Hon hatar vaggan. Ja. Kan acceptera babynästet ibland. Om hon är supertrött. Ja. Nej. Bara om hon sover. Ja, hon måste sova om man ska lägga ner den i babynästet. Ja. Bärselen brukar gå rätt bra. Den är tummen upp. Inte alltid, men den kan man lita på. Ja. Hon... gråter. Hon varvar följande aktiviteter.
Gråter, skriker, bökar, grymtar. Mellan klockan, ja vad ska man säga, 23.00 till 07.00. Konstant. Då får inte mamma sova. Nej. Hon... Ja... Hon börjar... Jag tänker att man ska säga något positivt. Hon är väldigt söt. Hon är otroligt söt. Hon har börjat bli mer med i blicken. Mm. Att man kan liksom... Det känns som att hon kan liksom fästa blicken på en. Hon har växt... nu har hon storlek 56. Mm. Så hon har växt ur massa kläder. Och det är spännande. Och det tänker jag också ett kvitto på att... Hon växer och utvecklas. Alltså kommer det inte alltid vara så här. Nej. Med dygnsrytmer och hur kinkig hon är och så. Jag tänker att när hon är... Om några år så sover hon väl hela nätter eller något. Ja. Eller hela dagar, jag vet inte. Vi har vänt på dygn lite grann. Ja, och det är svårt när jag då ibland ska jobba riktiga tider. Mm. Det är tur att vi har ett gästrum. Eller... Märtas rum, i Märtas rum finns en gästsäng. Mm. Så att det är ju tur att den finns. Ibland. Ja. Jag var fantastisk. Jag är trötta. Vi är trötta. Håller på att tappa förståndet. Mm. Men det kommer att gå bra. Ja. Och det är också så jävla fett att vi har ett barn. Ja. Alltså hon är ju... Hon är ju fantastisk. Mm. Även fast, alltså, allt, det är liksom det bästa som har... Det är det bästa som har hänt mig. Mm. Oss. Men det är ändå jättejobbigt. Mm. Men det kommer bli bättre. När man ser liksom andra föräldrar med lite äldre barn så här. Det här kommer ju vara vi om några månader eller några år. Ja. Det som är jobbigast just nu är att inte kunna typ sätta ifrån henne någonstans. Ja. Utan att hon ska gråta och skrika. För hon är oftast väldigt missnöjd. När hon inte är i någons famn. Mm. Kan vara missnöjd i famnen också. Oh ja. Men det är skönt för ibland så har vi liksom... För vi, det var i tidigare i veckan. Så åkte vi till min mamma och hennes killes stuga. Mm. Och då vi kom dit. Fick lunch. Sen, eller vi kom dit och så sa vi, ta henne. Mm. Och så tog de henne och så åt vi lunch. Och sen så gick de på en promenad i 2 timmar. Och vi fick sova i 2 timmar. Oh. Helt ostört. Nej men det var så skönt. Det är lyx. Det var sån otrolig lyx. Alltså man får inte mycket saker gjort. Men när man väl får tid att göra saker, då gör man det jävligt snabbt. Ja, verkligen. Man bara rafsar ihop. Ja. Alltså, snabba duschar, snabba fixa i ordning sig själv, snabb städning, ja. Passa på. Ja men alltså, min mamma kom också hit och gick ut och gick med Märta. Hon gick ju då i bärsele och vagnen framför, mm. i förhoppning om att Märta ville sova i vagnen. Och då hade vi typ en timme. Och då var du supertrött. Mm. För jag hade fått sova lite mer den natten. Och då var jag så här, jag bara, i säng, nu. Så vi gick och la dig. Mm. Och sen så hann jag ju ta hur mycket som helst med disk och tvätt och sådana där husgrejer. Och det, ja. Och jag märker också att jag så här blir förvånad att du har hunnit göra saker som jag inte har märkt. Mm. Typ, den där eviga blöjhink. Den blir full på... Direkt. På 2 timmar. Vi måste köpa en större blöjhink. Ja. Ja, du sa ju då att vi skulle ha en summa summarum och sen fortsatte vi bröda. Ja. Ja. Mm. Summa summarum. Det är, vi har lite kaos. Mm. Men det är ändå ett fantastiskt liv. Ja. Det här är ju allt vi har önskat. Ja. Men man får tycka att det är jobbigt. Ja. För det är jobbigt. Men det kommer bli bättre. Mm. Åh, hår? Nej, men här. Ett sår.
Är något man kan knåpa på? Hon har ju fått, oh gud, jag ska inte prata med. Hon har fått några sådana hormontabletor som jag bara vill knåpa på, men det får man inte. Just det, hon hatar bada också. Ja. Ja. Hon hatar också byta blöja. Ja. Så det är mycket, hon är en skrikig bebis. Ja. Hon är väldigt söt när hon sover. Ja. Och hon har nu börjat haft några så här vakna stunder då hon inte är missnöjd. Mm. Och det är skithäftigt. Men hon äter bra, hon bajsar bra, växer bra. Så hon mår ju fint. I nästa video tänkte vi prata lite grann om förlossning och framtida barn. Mm. Och hur vi tänkte göra där. Ja. Och då vore det ju jättekul om ni kunde ställa frågor om både förlossningen, hur Malin kände förlossningen som var. Jag kände den inte alls. Exakt. Men du känner den efteråt. Mm. Och hur vi tänker med barn nummer två. Mm. För vi har ju funderat mycket kring det. Det krävs ju lite planering då. För såna som oss. Ja. Så ställ era frågor så tar vi upp dem i nästa video. Jajamensan! Att ens bara. Ja, så nu ska vi väl sova. Det går inte. Men tack för att ni har tittat ända hit på den här videon. Och så ses vi igen i nästa video. Ja. Hejdå. Hejdå. Bara jag som kan vinka.